Min far, kungen av Danmark, han blev mördad. Och nu har min farbror tagit hans plats som kung och gift sig med min mor. Hamlet! Vad? Hamlet, min son. Var din farbror Claudius som mördade mig? Va? Vad du säger? Var det Claudius, min farbror, som dödade dig? Hamlet! Hamlet! Du blir inte av med någon mer! Ah, det där är min flickvän Ophelia! Jag vet inte om det var Claudius som mördade min far. Men om jag sätter upp den här pjäsen så kan jag kolla på hans reaktion. Se om det var han som mördade min far. Hej, jag är Hamlet. Det här är en pjäs för att hedra min far. Här är min far. Här är mördaren. Så här gick det till. Det var allt. Tack för mig. Den där blicken, alltså mer än flera olika ord. Nu har jag det bekräftat. Det var Claudius som dödade min far. Att vara eller icke vara. Det är frågan. Ska jag hämnas eller inte? Det är klart som fan han ska dö! Jag tror att Hamlet börjar misstänka att det var jag som dödade hans far. Kungen av Danmark. Och min kära bror. Jag må nog förgifta honom. Med gift i hans vin. Hamlet! Vin! Nej. Vit vecka. Morsan! Ja! Vin! Hamlet, drack du det där vinet som du fick? Nej, jag gav det till morsan. Det här är ett förgiftat svärd. Ah, skadad!